Den vetenskapliga metoden. Den vetenskapliga metoden arbetar med hypotes, försök och slutsats. Man ställer upp en hypotes, testar om den stämmer i sitt försök, drar en slutsats baserat på försöket och sen går man vidare och ställer nya hypoteser för att kunna förklara världen bättre. Hypotesen då, grunden här, vad är det som gäller när man ska ta fram en hypotes? Den måste gå att pröva. Det måste alltså vara en hypotes där det går att klart och tydligt avgöra om hypotesen är sann eller falsk. Och när man ställer upp fram sin hypotes, då ska man ta hänsyn till allt som man redan vet. Den ska alltså vara baserad på tidigare kunskap. Själva försöket då? Ja, det är ett försök som ska testa hypotesen, se om den är sann eller falsk. Det måste gå att upprepa försöket så att någon annan eller du själv kan återupprepa ett försök och se om det stämmer. Någonting kan ju hända av en slump en gång, men händer samma sak flera gånger i rad, då har vi ju anledning att tro att vi bör ha fått rätt resultat. Ha gärna med en eller flera kontroller att jämföra med. Till exempel om du ska se om en patient blir bättre med ett läkemedel. Då får vissa patienter placebo, med andra ord någon verkningslös medel. Medan andra får det läkemedel du ska testa. Och då ser du gärna till att de här kontrollerna är gjorda sådana att ingen under försökets gång vet vilka som får placebo och vilka som faktiskt får läkemedlet. Sen när du tänker igenom din designar ditt försök så måste du tänka igenom vad resultatet faktiskt säger. Designa ditt försök så att det faktiskt testar det du tror att du testar. Och som jag sa tidigare, inte bara en gång, upprepa ditt försök. Så att du är säker på att du vet vad du pratar om och vad du har faktiskt testat. Och att du inte bara var slumpen som avgjorde.